Andrea, buoni. Ah, guarda, bellissimo. Really? Wow. Really, really. Ah, questo è il vostro cocktail. Så still i isen. Februari 2015 har gått ut. Uh-oh. Så still. Shh. Ingen röst. Olagligt. Våning 1. Jag tror att det är två. Våning. Ut. Ta den andra. Förvirra systemet på den här. Nej. Tryck tre bara. Då har du förvirrat dem. De här bryr sig inte riktigt. Kolla, här är ändå värre. Det här blir inte... Det här är nog nyare. Det funkar i alla fall bättre. Har vi inte besiktat den här ännu? Det måste han ha gjort. Våning 3. Tror det är samma som på den andra. No playing doors. Det är fottandvården som ligger här inne alltså. Våning 1. Entrévåning. Ska vi se här igen. Det var en gammal konehissa faktiskt. Jag känner igen det från motorn. Det här klonket. Okej, okay, that's it.